allihopa. Nu är det Hej allihopa. Idag är ingen vanlig dag, för idag så åker jag på semester. Jag ska till Singapore först och främst och hälsa på min kompis som bor där. Sen så åker jag därifrån till Bali. Jag är typ 5-6 dagar i Singapore. Sen 3 veckor på Bali, 5-6 dagar i Tokyo, där Vera Lin bor. Ni vet, hon har varit min massa vloggare, my best friend. Och sen en vecka i Sverige. Och sen så kommer jag tillbaka hit till Paris, om ni hade missat det. Här är Freja. Hon ska på skidresa idag, så vi flyr vårt lilla näste. Så jag är skittaggad. Däremot är jag superstressad för att jag jobbar idag och slutar 16, och mitt plan går prick 19. Så jag måste ta med min enorma resväska, som jag håller på att packa här, till jobbet och åka direkt från jobbet till flygplatsen. Så att ni får hänga med medan jag är stressad och får panik. Jag är i alla fall jättetaggad, jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Jag vet inte när de kommer upp, för att jag kommer ha med min dator, men internet i typ så här en random villa i Bali, bra, dåligt, jag vet inte. Så vi får se när de kommer upp. Jag kanske lägger upp alla när jag är i Sverige. Men ni får hänga med i alla fall. Nu kör vi! Woo! Alltså, ser ni, den här väskan är enorm. Jag vet inte om det... Du kan lägga bredvid den här. Ja, Frejas väska, det här är min väska. Men jag ska ju, det är skitsvårt att packa. Jag ska ju fan till sol och bad, och till Tokyo där det är vår, och Sverige där det är, jag vet inte, vinter men kallt. Nej, men vår men kallt. Men ja, jag hoppas att det inte är övervikt, för att det ser ut som det. Men jag har ju bara 23 kilo eller något. Jag har massa grejer som är till min kompis i Singapore, för hon bodde här i Paris förut. Det var så vi lärde känna varandra. Hon lämnade massa skit hos mig när hon flyttade hem, så jag ska ha med det. Och sen så har jag massa kläder, så att hope for the best. Alltså, den här är så fucking tung. Jag kommer dö när jag åker till flygplatsen. Jag är på flygplatsen. Jag hann. Jag tog en Uber som ni såg. Det var så mycket köer, så jag var skitstressad att jag inte skulle hinna. Men det gick bra. Jag har checkat in allting och har en timme. Så jag hatar att man stressar så mycket och komma till flygplatsen, och sen så när man har checkat in så bara, vad ska jag nu i en och en halv timme? Men det är i alla fall bättre än att missa tåget, eller flyget. Gud vad jag är röd i ansiktet. Så jag har köpt lite whisky till Amanda. För det tycker hon om. Hon som jag ska bo hos i Singapore. Nu ska jag bara vara här och chilla. Först åka till Finland och sen Singapore. Så jag ska mellanlanda i Finland. I made it to Finland. Dock hade jag så mycket övervikt på mitt bagage, det var typ 28 kilo. Så att jag fick plocka ut 5 kilo. Som tur var hade jag den här i handbagaget. Det här är Amandas jävla skit. Jag bär runt på hur mycket handbagage som helst. Men nu är Finland, har en layover här i typ en halvtimme till bara. Det var såhär 50 minuter totalt. Och sen så blir det straight to Singapore. Jag hoppas jag kan sova på planet, för att jag orkar inte vara jätte... Jag har inte så många dagar i Singapore, så jag vill inte vara jetlagged. Så jag hoppas jag kan jobba. Jag har tagit mig till Singapore och jag sov på planet. Jag mår finemang. Tack så mycket, det var perfekt att du skulle börja dammsuga. Jag tar henne någon annanstans. Så nu är jag i Singapore. Jag sitter på ankomsthallen och väntar på Amanda som ska komma och hämta mig. Så ska vi åka hem till henne och lämna mitt bagage. Klockan är typ 6 på kvällen. Så vad vi ska hitta på ikväll, jag ska droppa av mina väskor och liksom byta om. Det är så himla varmt här. Och jag har liksom rest hela natten, så att jag har ju inte så jävla fräsch, så att säga. Så sen får vi se vad jag hittar på. Men jag har hittills köpt ett SIM-kort som funkar i Singapore och på Bali. Det är skitbra, jag kommer kunna ha internet hela tiden. Lots of Instagram-uppdatering. Hello! Hello! So much green! Inte illa, måste jag ju säga. Really? Mm. Nu ska vi äta middag i ett köpcentrum. What's this place called? Ion. Ion. Yeah.
Jag är svinhungrig. Yum yum. We're gonna eat now. Food opera. And they will give it to you. That's cool. Okej, jag har beställt lite mat. Det var Amanda som sa vad jag skulle ta. Det är typ grönsaker, ris, nudlar, fisk. Det ser fett gott ut, jag är svinhungrig. Så att... men jag vill köpa något att dricka också. Mm. Bon appetit! Wow! Så, nu är vi hemma i Amandas hus igen och vi har varit och ätit middag, kollat lite i köpcentrum, jag hoppade lite grann. Nu ska vi sova. Så vi ses imorgon. Puss! Okej, god morgon! Ny dag i Singapore och vi är på väg och ska äta frukost. Vi har gått förbi massa gulliga frukostställen, men Amanda vill ha McDonalds. Så nu ska jag gå till ett singaporianskt McDonalds och äta McDonalds frukost. Det har jag aldrig gjort i mitt liv, så att det här blir spännande. Se vad de har för utbud också. Yeah. Wow. Okej. Okay. Interesting. I told you. I told you. This is like. Nu är vi i en botanical garden. Jättefint. Det var sol ett litet tag. Alltså jag är så blek. There's water there. That's what Titta, en svart svan. What is that? What oh, the cricket. Sound. What? That's a cricket on crack. Turtle! Hello! Oh my god, they're not huge, they're tiny. Oh my god, vad söta! So pretty! Alltså det är så fucking många sköldpaddor i den här rövvattnet. Amanda just told me she released her baby turtles in this pond. Det är fler, hello! Nu har jag kommit hem, nu har jag kommit hem från frukosten på Donken. Och även ett besök i den jättefina botaniska trädgården. Och jag gick hem. Det var så himla varmt. Alltså det är så fuktigt här. Så att alltså, man svettas ihjäl. Det är typ 30 grader och så här molnigt. Men nu har jag kommit hem. Och tänkte lägga mig ut på hennes trädgård och sola lite. För att jag blandar allt med min blekhet. Ni ser ju, det här är typ samma färg. Men, och sen så ska jag ner på stan för att Amanda ska träna rugby hela jävla dagen. Om ni inte, jag vet inte om jag har berättat så tydligt, men jag bor hos Amanda, vilket är min för detta kollega på hamburgerrestaurangen jag jobbade på, eller som jag jobbar på i Paris. Hon är från Singapore men bodde i Paris i typ 4 år eller något sånt där, så att vi blev jättebra vänner där, men sen så flyttade hon hem hit, vilket jag förstår för att värme och fint hus. Så jag passade på att komma och hälsa på henne nu när jag ändå ska resa liksom, så var det så här, man mellanlandar ändå i Singapore, jag bara bor hos dig. Men hon tränar rugby, hon är typ så här jätteduktig, ska vara med i Singapores nationallag i rugby. Så hon lämnar mig ensam idag. Hon är 30 också, jag vet inte om man ser det, jag tycker inte man gör det, hon ser fett ung ut. Men det är lite kul att det är 10 år mellan oss. Just det, fuck, nu regnar det. Helvete. Jag glömde berätta vad jag gör, men nu har jag solade i typ en halvtimme och brände mig. Great. Men nu har jag åkt ner på stan och i något område som Amanda tipsade mig om som har massa gulliga butiker och typ kaféer och sånt. Så här coffee shops. Så jag ska gå och kolla in något av det. Alltså hjälp, jag kan inte filma när folk till. Titta vad söta där, så här. Så här såg tydligen husen ut förut, så små gulliga. Inte så här fula. Jättesöta. Jag glömde helt att
filmade jag på stället. Nu har jag nästan lagt upp. Det känns som att man inte hör mig någonstans jag är när. Men jag är i alla fall på en jättenice coffee shop som är så special på coffee. Det kan ju jag nu när jag jobbat på ett café. Så jag tog en jättegod sallad med så här quinoa, fetaost, granatäpple och en V60 som var supergod. Det är jättemysigt litet område. Sådär, nu har jag tagit mig till Arab Street, eller liksom det arabiska området tydligen. Amanda tipsade om det såklart, för jag har ingen koll på den här staden, landet. Och det ska tydligen vara en gata med massa gulliga butiker, typ en moské. Lite gott och blandat, så jag ska kolla in det nu. Kör! Titta, det är så gulligt här. Och alltså Amanda sa åt mig att ta med mig en tröja. Eller jag hade redan med mig en tröja för att det är jättekallt i tunnelbanan. På grund av AC som de överanvänder. Oj, en sån kille. Men att jag även skulle ha det när jag var i det här området av respekt liksom. Men det är ju så fucking varmt. Alltså det jag förstår inte hur folk kan ha på sig så mycket kläder. Det är 32 grader. Jag håller på att dö. Nej, men den där byggnaden känner mig ju igen. Wow. Nu har jag alltså återigen transporterat mig. Oj, just det, jag köpte de här örhängena inne på någon random butik. Feta, va? Och så typ 150 spänn. Varför gör jag så här hela tiden? Så sätter jag på dem, det ser exakt likadant ut. I alla fall. Nu har jag tagit mig till Marina Bay. Där det här jättekända hotellet är med ett fan i tre hus. Och så är det typ en båt på toppen. Jag ska inte dit, jag ska dit imorgon med Amanda och ta en drink på takterrassen i planen. Men nu ska jag till någon inomhusträdgård som ska vara jättegod. Så ni får hänga med. Alltså kolla vad fint! Alltså det suger att jag är här själv för att jag vill att någon ska ta bilder på mig. Får typ fråga någon random. För att selfies är lite trött. Och jag har typ fått värmeutslag tror jag, eller någonting. Nice. Så, mission completed. Frågade en främling och ta bild på mig. Kolla in min Instagram för resultatet, stefani.jh. Den blev inte skitbra, men ja. What the fuck? Okej, det här stället är så coolt. Det kostade typ 200 spänn att komma in. Men det är liksom en inomhuspark med ett vattenfall och wow. Så. Okej, Lego var en oklar touch, tycker jag. Men det är fett coolt. Alltså jag är inte riktigt höjdrädd, men det här var fan läskigt alltså. Men så coolt. Okej, är ni i Singapore 100% att du måste att gå hit. Det här var så coolt. Wow, nature! Okej, här är det andra huset, eller men jag vet inte fan vad det här är, som man också fick liksom biljett till båda två. Inte lika coolt, men varsa blommor. Skoja, det var jättegulligt. Wow. Det här är så coolt! I am impressed. Okej, det där var sjukt spontant. Jag var på väg ut ur den här trädgården. Och så bara märkte jag att det satte sig skitmycket folk på marken. Så jag gjorde det också. Och sen så var det värsta ljusshowen. Ascoolt. Det var typ, det känns som Dubai. Eller det är, så här, det är samma vibe. Det är liksom, det här hotellet är typ som Burj Al Khalifa. Det här höga huset. Och sen så har ju de någon vattenshow. Ser du det här? Good job! Jag tyckte det här var coolare. Så att... Okej, jag är hemma igen nu. Amanda har fortfarande inte kommit hem, men hon smsade just också att hon var klar. Och att hon är på väg hem.
Jag är astrött. Alltså jag har gått så mycket idag. Jag har gått liksom så här runt i alla de här olika områdena och sen till och från tunnelbanor som har varit så här ganska långa avstånd. Och sen bara gått runt och varit borttappad i massa trädgårdar. Jag är fett trött. Och så har jag bränt mig precis överallt. Så klockan är typ 10. Hon kommer hem och så ska vi bara chilla och gå och lägga oss. Just det, jag åt lite på vägen hem också. Bara så här to go. Filmade inte det, men så att ni vet att jag har ätit middag också. Men nu så, jag tror att den här vloggen har blivit fett lång i och med resan och allt sånt där. Så att jag avslutar den nu. Och sen så börjar jag på en ny imorgon. Imorgon är Amanda ledig så att vi kommer göra massa roliga saker. Så att glöm inte att prenumerera på min kanal så att ni inte missar nästa video. Och kom ihåg att följa mig på Instagram. För att jag vet ju som sagt inte när den här kommer upp. I och för sig så är det viktigt för att ni ska kunna höra vad jag säger. Men följ mig på Instagram för där uppdaterar jag varje dag. Massa stories från liksom allt jag gör och så. Så det vill ni inte missa. Så det står alltid länkat i beskrivningen. Det är Stefanie.jh. Nej, Stefanie.jh. Hoppas ni tyckte om videon så hörs vi nästa. Puss!